Så i denna video så kommer jag visa dig min morgonrutin som kommer förändra hela ditt liv. Tja! Det är jag som är Jocke. Och jag tror starkt på att det sättet du startar din dag kommer förändra allt. Jag vill i alla fall att min morgon ska vara strukturerad, så det är därför jag kommer visa er mina topp 6 steg som kommer få dig att bli mer framgångsrik, bli mer produktiv eller helt enkelt bli en mycket gladare människa på jorden. Så nu kör vi! Steg 1 i min morgonrutin är att ha en så kallad snabb start. Jag brukar vanligtvis vakna upp mellan 05.00 och 06.00. Och när jag väl vaknat så låter jag ingen tid gå till spillo. Jag ligger aldrig och drar mig eller försöker att somna om. Eller ligger och tänker på livets alla funderingar och frågor och mysterium. Utan jag vill gå upp and get shit done. Så nu när jag hoppat upp ur sängen och verkligen snabbstartat min dag är vi redo att ta nästa steg. Steg nummer 2. Ni har hört det förut och jag säger det igen. Ingen mobil. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because they would never understand. Detta har verkligen förändrat mitt liv så sjukt stort. Att man verkligen inte så fort man vaknar sträcker sig efter mobilen, kollar sociala medier eller bara scrollar igenom appar eller gör någonting värdelöst som inte kommer att gynna dig i längden. Utan det här tar bara massa tid som till slut blir hur mycket tid som helst som du kunde ha lagt på någonting annat egentligen. Så du vill verkligen stoppa undan mobilen så långt som möjligt. Låt dig få en riktigt bra start på dagen, för det kommer verkligen förändra hela din dag. Alltså, steg 3 efter att jag har vaknat upp är såklart hydration. Så om du har kollat igenom mina tidigare videos så vet du att det första jag gör på morgonen är inte att äta frukost. Utan det första jag gör på morgonen är att fylla kroppen med rent och fräscht nytt vatten. För att kroppen ska börja kicka igång, renas och börja förbränna. Och efter att vi har druckit cirka 1 liter och funderat på livet medan jag dricker vatten så är vi redo att ta steg nummer 4. Så steg nummer 4 är alltså att ta en kall dusch. Okej, så många människor har verkligen problem med att vakna upp och komma igång inför dagen. Men något alla kan göra som kommer lösa alla problemen är att ta en kall dusch. För det första så kommer det verkligen att väcka din kropp och du kommer att börja andas. Och det finns många andra fördelar med att just duscha kallt. Som du exempel kan se i ett av mina tidigare videoklipp. Jag kan länka videoklippet i beskrivningen så att du kan ta en titt på den videon efter den här videon. Om du vill. Men poängen är verkligen att en kalldusch har verkligen förändrat hela mitt liv. Jag känner mig mycket mer aktiv och levande. Jag har även mycket mer energi under hela dagen. Okej, det var det. Nu går vi ut ur duschen och går vidare till steg nummer 5. Steg nummer 5 är att utföra yoga. Så att utföra yoga på morgonen är nog ett av de bästa grejerna du kan göra av många olika anledningar. Så här kommer några av dem. Att stretcha, som är en stor del av yogan, är en väldigt bra sak för din återhämtning och din kroppshållning. Den andra fördelen med yoga är att när jag väl är inne i yogan är jag också verkligen bara inne i mig själv och har en skön som kallad minisemester. Alltså, jag kan koppla bort alla måsten för dagen. Och inte behöva tänka på saker som kan göra mig nervös eller stressad. Du kommer att komma i perfekt beast mode för att börja din dag. Och för det tredje så är yoga också en perfekt workout för att alltid hålla musklerna i trim och slipade. Så nu när jag har gjort yogan så känner jag att det var väldigt skönt att få stretcha ut musklerna och bli mycket smidigare. Men även också bli otroligt lugn i mig själv. Jag känner mig otroligt lugn och förberedd. Men det bästa av allt, jag känner mig otroligt stark inför hela dagen. Och nu är det perfekta tillfället att gå över till mitt sista steg. Och i steg 6 så fokuserar jag bara på en sak. På min andning. Andra kallar det för meditation, men vad du än kallar det för så är syftet att bara gå in i dig själv. Att bara andas in och andas ut. Och här också så tänker jag mig att jag andas in ny, fräsch och stark och frisk energi.
och jag andas ut som svart rök och gegga som är mina problem, som är stress, som är allt negativt. Jag andas in allt positivt och andas ut allt negativt. Och när jag väl tar mig tiden att göra alla dessa saker så vet jag att innan min riktiga dag verkligen har startat så har jag redan gjort massa saker som jag vet kommer göra att jag känner mig glad, viktig och faktiskt riktigt lycklig också. Och jag kan bara känna riktigt att den här dagen kommer också bli helt magisk. Okej, så det var alla mina 6 steg. Men låt oss gå igenom allting jättesnabbt igen så att du verkligen har koll på vad du kan göra, vad du gillar av det här. Och ta, kopiera det och gör det till din egna rutin. Du vill snabbstarta din dag genom att hoppa ur sängen precis när du har vaknat så att du inte slösar bort någon tid alls på annat som inte kommer gynna dig något. Du vill verkligen låta mobilen ligga långt, långt ifrån dig där du och mobilen inte kan vara sociala mellan er, eller man ska säga. Du vill få igång kroppen och rena kroppen med att dricka massa vatten. Du vill ta en riktigt härlig och skön kalldusch. Du vill utföra yoga och stretcha ut musklerna. Du vill också meditera i 2-3 minuter eller hålla på så länge just du vill eller behöver. För din kropp mår verkligen super, super bra av att verkligen stanna av, ta en så kallad minisemester, tänka på dig själv, fokusera på dig själv och verkligen känna in. Och när jag gör alla dessa 6 steg så kommer det hjälpa mig att få det här fokuset som kommer få mig att bli mycket gladare. Jag kommer bli mer motiverad och jag kommer bli mycket, mycket mer framgångsrik. Okej, så jag hoppas verkligen att du lärde dig någonting nytt och att du gillade videon. Och lyssna väldigt noga på mig nu. Prenumerera på min kanal för att komma med i familjen och i Team Yogi. Kom också ihåg att med tacksamhet så kommer också lycka. Vi ses i nästa video.